Välkomna till Öjsvännernas YouTube-kanal. Vad ska man säga? Vad hände? Jag tycker ni var lite... Det var lite... Vad ska man säga? Dåligt spelat av er idag, spelarna. Men däremot tycker jag... Målvakten var ganska bra i början, sen började han bli trött. Och varför, när vi hade 5 byten, ÖIS, varför tog vi inte ut alla 5 spelarna som vi kunde byta ut och få ny fräscht blod på plan? Ja. Har ni tänkt på en sak? Jag tänkte också på en sak här. Vicetränaren för ÖIS, ser inte han ut som Håkan Hellström? Jag tycker han är lite lik honom. Har inte ni tänkt på det? Att han är väldigt lik lite Håkan. Nej, vi får se att det blir bra nästa match. Som jag alltid säger, viva eller morte, dö eller leva för sitt lag. Så hörs vi nästa gång. Hej då! Jättelag är att försöka hålla nollan så många gånger som det går. Så det är den prestation som är där och vi försöker att hålla vidare, självklart. Rent poängmässigt, är ni ett av seriens bästa lag just nu, formstarkast? Håller du med om det? Ja, nummer är alltid nummer och självklart, de är där och man ska tänka på dem också, men den viktigaste är den jobbet som vi gör. You are beautiful, like a dream come alive, so incredible, a centerfold miracle, lyrical, you saved my life again, and I want you to know, baby, I love you like a love song, baby, I love you like a love song, baby. Nej, det är inget kul alls. Det är jättetråkigt. Du hade vissa lägen i den här matchen, men det räckte inte. Vad var det som var skillnaden mellan lagen? Nej, men jag tycker de har mycket högre bolltempo än vad vi har egentligen sett över hela matchen. De skapar mycket mer möjligheter. Absolut, jag har några chanser och vissa är bättre än andra. Men om båda lagen mål på alla sina chanser hade de fortfarande kört över oss. Så att, nej. Om man blickar framåt, ni möts ju snart igen här. Det finns ju chans till revansch. Så kan ni ta med någonting i alla fall? Just nu känns det väl inte riktigt som jag har en känsla att jag ska ta med någonting. Jag får gå och kolla på matchen och se därifrån. Så säger vi tack så mycket. Väldigt, väldigt jobbig, som man säger där. Jag sa till ringen innan matchen att se till att få några frisparkar emot oss, för det är inte roligt. Men lite lyror in i solen där, men kändes väl att det skulle ta 10 minuter, sen skulle den vara borta, men så det var skönt när den försvann. Mm, jag förstår det. Du, känns det som ni har greppet om den här matchen? Jag vet inte, det känns ganska böljande fram och tillbaka lite, så det är väl inte så att vi äger matchen, det skulle jag väl inte påstå, utan det Norrby är väldigt skickliga här på arenan och vi ska försöka snacka ihop oss nu och se vad vi kan göra så att vi kan åka hem med 3 poäng då. Det låter bra. Du Fredrik, hur står sig den här konstgräsmattan i jämförelse med Umeå? Den är bra, den är helt ny. Så fast hade det varit gräs, naturgräs, hade det varit ännu bättre såklart. Men den är bra, den får ingen skäll av mig denna gången. Låter bra, tack Fredrik. Bra.